Stort grattis, Nina Gunke fyller 68 år, fina kärlekssagan med maken Samuel Holgersson. Skådespelerskan Nina Gunke har synts i mängder av filmer och serier genom åren. Men bakom rampljuset är hon också en kärleksfull hustru och mamma till två döttrar. Nina Gunke har blivit ett välkänt ansikte för svenska folket genom sina fina skådespelarprestationer. Hon har synts till i både Hedebyborna, Skilda världar, Varuhuset och Tomten är far till alla barnen. Ja, genom åren kan man helt klart säga att meritlistan för stjärnan gjorts lång, och idag har hon ett CV att vara stolt över. Men bakom rampljuset så är hon också en kärleksfull mamma till döttrarna Niki och Moa, som idag vuxit upp. Genom vått och torrt har hon även senaste 23 åren även haft maken Samuel Holgersson vid sin sida. Fina kärlekshistorien. Första gången paret träffades gick de på en blind date. Nina har berättat för Amelia att hon inte visste alls vem det var hon skulle träffa, men att en vän till henne tyckte att hon och Samuel skulle passa bra ihop. Samuel å sin sida visste precis vem Nina var, och hade varit småkär i henne ända sedan 70-talet. Vi blev ihop den 3 juli år 2000, det var den dagen vi sa, nu är det vi. Det kändes så självklart. Året därpå friade Samuel till mig. Vi var i Paris och besökte kyrkan Sacré-Cœur när han föll ner på knä och frågade, Nina, vill du gifta dig med mig? Samuel plockade fram en ask med två förlovningsringar och satte en ring på mitt finger. Vi hade köpt ringarna tillsammans, förlovningen var planerad. Men frieriet var en överraskning för mig. Det var som en scen i en romantisk film, har hon berättat för tidningen. Därefter har de stått vid varandras sida genom både med- och motgångar. Nina Gunke om Alzheimers-diagnosen. I september 2021 berättade Nina under ett känslosamt inslag i TV4 Nyhetsmorgon att hon drabbats av Alzheimers. På Hjärnfondens hemsida skriver de så här om sjukdomen. Det vanligaste symptomet vid Alzheimers sjukdom är att man har svårt att minnas det som skett nyligen. Förutom minnesstörningar får personen svårt att uttrycka sig i tal och skrift, sämre lokalsinne och svårare att utföra ändamålsenliga kroppsrörelser. Omdömet och koncentrationsförmågan försämras. I början är den sjuke ofta medveten om sina problem och kan försöka dölja dem. Efterhand blir det svårare att klara det dagliga livet. Personen är ofta orolig, nedstämd och har ångest. De sviktande minnesfunktionerna och den ofta förvrängda verklighetsuppfattningen kan göra situationen svårhanterlig för närstående. Tidigare var jag rädd. I Nyhetsmorgon berättade Nina att det hela börjat med att hon fick allt svårare att minnas sina repliker. Därefter försämrades tillståndet, och snart insåg hon att något var fel. Att hon väl gick ut och berättade om sjukdomen har hon förklarat för Aftonbladet var befriande. Bland annat skäms hon inte längre över att fråga om hjälp. Om det är något jag inte kan när jag till exempel är ute och handlar så ber jag bara om hjälp. Jag kan säga, snälla du, jag har Alzheimers, kan du hjälpa mig, och då gör de det. Det är inte svårare än så. Det är väldigt skönt. Tidigare var jag rädd för att folk bakom min kön skulle tycka jag var en idiot som inte kunde PIN-koden, och då blev jag ännu mer stressad,
har hon sagt till tidningen. Makens viktiga stöd. Hon har tidigare förklarat att Samuel varit väldigt viktigt för henne genom allt detta. Han har betytt jättemycket. Du har haft sådant otroligt tålamod med mig. När jag inte kan saker så har du varit fantastisk, har hon sagt till Aftonbladet. Samuel berättade i samma intervju hur livet förändrats efter att Nina fått sin diagnos. När någon blir sjuk får man hjälpas åt. Det här är livet, jag kan bli sjuk imorgon i cancer, det vet man aldrig. Sedan blir det här en vardag, vi planerar saker annorlunda mot tidigare, men det fungerar väldigt bra. Vi har också flyttat från Lidingö in till stan, det var nödvändigt för Nina, sa han då. Nina Gunke fyller 68 år. Idag är Nina ambassadör för Alzheimerfonden, och har även skrivit boken, Innan jag glömmer. I ett uttalande på fondens hemsida har hon berättat om familjens fina stöd. Han är en klippa. Samuel och hans barn har stöttat. Tjejerna har stöttat. Alla har stöttat. Jag är så tacksam för att jag har så många runt omkring mig. Och er, Alzheimerfonden, har jag också, säger hon. Och den 12 juni har familjen faktiskt all anledning att hurra lite extra för sin kära mamma och hustru. Det har nämligen blivit dags för Nina Gunkes födelsedag, och i år fyller hon 68 år.